Hej och välkommen tillbaka till Skäggfobi. Kanalen där vi pratar ångest, depression, social fobi och allting däremellan. I förra videon så pratade jag om mitt första år i gymnasiet. Om hur jag skolkade till 70% av hela läsåret. Om hur min ansökan till mitt drömprogram inte skickades in. Jag missade den chansen. Och hur mina föräldrar pratade med studievägledaren som hade glömt att skicka in min ansökan. Så, vi fortsätter. Efter grejen med studievägledaren som glömde skicka in min ansökan till medieprogrammet så hittade vi en annan utbildning. Jag vet inte riktigt hur vi hittade den eller om det var studievägledaren i Ljusdal som rekommenderade den. Men det var en medieutbildning, en gymnasieutbildning på distans. Det här var ju tidigt 2000-tal. Så vi hade fortfarande inte bredband än. Men det var en utbildning på distans. Man skulle plugga hemifrån. Men komma till skolan som låg i Dalarna 2 gånger per termin. Och där skulle vi göra prov och träffa varandra och sådär. Och för min del så lät det ju jättebra. Eftersom jag skulle få plugga hemifrån. Jag skulle slippa träffa folk. Och jag skulle må bra helt enkelt. Eller jag trodde att jag skulle må bra. Jag sökte till utbildningen och jag kom in. Jag slapp komma på första träffen för mina föräldrar berättade min situation och lärarna sa okej, men då måste han komma på nästa för att det är ett utav kraven. Men det tänkte inte jag på just då eftersom jag kom in på en medieutbildning där jag kunde få plugga hemifrån. Hur fantastiskt var inte det? Speciellt med min inte riktigt förklarade social fobi eftersom jag inte visste vad som hände. Men jag pluggade på som vanligt på den här distansutbildningen. Det gick jättebra. Men sen kom dagen då jag skulle faktiskt dit och träffa alla. Vi skulle behöva åka bil i 2 timmar minst. Mina föräldrar skjutsade mig. Jag var jättenervös. Jag skulle träffa 40 personer som jag aldrig hade träffat förut. Vi skulle bo på ett hotell tillsammans. Jag skulle bo med någon som jag aldrig hade träffat förut. Jag kommer ihåg att jag grät. Inte framför någon, men jag kommer ihåg att jag grät. Jag mådde jättedåligt. Jag ville inte. Det var hemskt. Jag visste inte vad jag skulle ta mig till. Men vi åkte dit. Mina föräldrar skjutsade mig. De följde med mig in på skolan. Och när vi kommer in så träffar jag en kille som heter Magnus. Han välkomnar mig och säger hej, vad kul att du är här. Det är jag som ska bo med dig. Och jag tänker, men okej, det här kanske blir bra. Så mina föräldrar säger hej då, de åker och jag är kvar själv. Jag går till rummet, packar upp mina grejer. Magnus är inte där utan jag sitter där helt själv och vet inte vad jag ska ta vägen. Jag börjar fundera, vad har jag gett mig in på? Vad ska jag göra nu? Vad händer om jag bryter ihop? Men rätt som det är så knackar det på dörren. Magnus kommer in och han börjar prata, presentera sig, fråga vem jag är, vad jag gör. Jag börjar berätta lite lätt om hur mitt första år såg ut. Och han nämner att så där var det för mig också. Och då börjar jag tänka att det kanske är fler som känner som jag gör. Och det visade sig att 80% av alla på den här skolan kände likadant som jag. De kunde inte gå normalt i skolan och det var därför de sökte den här utbildningen. För det var åldersgrupper från 18 till 21 tror jag. Så att det var människor som hade liknande eller samma problem som jag. Det slutar med att den där veckan i Dalarna med de här nya människorna som jag aldrig träffat. Kan ha varit en av de bästa veckorna någonsin som jag haft i skolan i mitt liv. Det var otroligt kul. Jag kände igen mig själv. Jag kom tillbaka till den här klassens clown. Jag skämtade, jag hade roligt, jag fick nya vänner. Och det var helt fantastiskt. Sidospår, jag pratar fortfarande och är kompis med 3 utav de här
killarna jag träffade där. Och vi pratar nästan varje vecka fortfarande. Inte om social fobi eller liknande, men vi har fortfarande kontakten. Och det här är ju 15, 16, 17 år sedan. Så nu är allt frid och fröjd. Jag mår bra och jag har jätteroligt på den här utbildningen. Den här veckan jag är där. Men rätt som det är så är det dags att åka hem. Och det gör jag. Jag åker hem. Jag saknar resten av klassen. Jag saknar skolan. Jag saknar hur roligt vi hade. Hur allt kändes så himla bra. Jag saknar också gemenskapen vi fick där. Hur alla kände lika som jag på ett sätt eller annat. Men jag måste fortsätta plugga. Och det gjorde jag hemifrån. Jag gjorde uppgifter. Vi fortsatte hålla kontakten i klassen såklart. Och vi längtas tills nästa träff. Vilket skulle vara om 3 eller 4 månader tror jag. Problemet var att när nästa träff kom så mådde jag väldigt dåligt. Jag kommer ihåg att jag ringde till läraren och sa att jag inte kunde komma för jag hade magsjuka. Jag hade inte magsjuka. Jag tror inte att jag sa till mina föräldrar att träffen ens var. Jag tror att jag sa att den var inställd för jag mådde så himla dåligt. Jag vågade inte åka igen. Även fast jag visste att jag hade haft så himla roligt med de här människorna förra gången. Men på något sätt så kunde jag inte. Jag kände att nej, jag kan inte åka. Så jag stannade hemma. Och så där fortsatte det resten av de här 3 åren. Vissa gånger åkte jag dit, vissa gånger åkte jag inte dit. Men jag har fortfarande fått kompisar för livet därifrån så jag är väldigt glad att jag gjorde det. Sen kom nästa bakslag. Som ni kanske kommer ihåg från förra videon så gick jag 1 år på gymnasiet här lokalt. Men jag hade 70% frånvaro, men det är fortfarande 1 år. Efter det så kom jag in på den här distansutbildningen, vilket var 3 år. Så totalt 4 år i gymnasiet. Men 1 månad innan den här utbildningen vi skulle ta studenten, vilket jag faktiskt såg väldigt mycket fram emot, så får vi ett brev från en lärare tror jag, eller om det var Skolverket, där det står att den här utbildningen är inte godkänd av Skolverket så dina betyg kommer inte att gälla. Eller era betyg kommer inte att gälla. Ingen på skolan fick betyg. Och det kändes ju skit om man får säga så. Inte nog med att jag hade gått 1 år i gymnasiet och mått otroligt dåligt. Jag hade också gått 3 år till. Det jag visserligen mådde bra ibland, men nu var det så att nu har jag 4 år i gymnasiet men inga betyg. Det hjälpte ju inte direkt min situation eller mitt välmående. De kom med någon lösning där vi skulle spendera sommaren på plats då i Dalarna och göra massa prov. Jag tror att det var 1 månad eller 2 månader under hela sommaren där vi skulle bo tillsammans och göra prov hela tiden bara för att vi skulle få betyg. Och jag kände direkt att det var ingenting jag skulle klara av. Utan det kändes bara skit och jag sa nej. Jag tar heller inga betyg och slipper åka dit de där 1 eller 2 månaderna och må ännu sämre. Och det är vad jag gjorde. Jag gick 4 år i gymnasiet och jag fick inga betyg. Även fast på papper så har jag relativt bra betyg. Men inga av dem gäller. På mitt betygspapper så står det streck. Eftersom skolan inte var godkänd av Skolverket. Jag kommer inte ihåg vad som hände efter det. Jag tror att det var snack om att vi skulle stämma någon eller någon kompensation av något slag. Men det slutade med att det bara rann ut i sanden. Efter hela den där grejen med betygen så är det lite luddigt. Jag kommer inte riktigt ihåg vart jag var eller vad jag gjorde. Jag vet att det var sommar. Jag vet att jag mådde dåligt. Jag ville inte gå ut. Jag ville inte vara med kompisar. Någonstans här emellan där jag inte riktigt kommer ihåg började jag dricka väldigt mycket. Jag umgicks med några och började dricka rätt mycket. Vissa veckor
onsdag, fredag, lördag. Och jag var väldigt mycket frånvarande. Jag tog till alkohol för att må bättre, vilket jag gjorde när jag inte var nykter så att säga. För då kändes allting skit. Någonstans bestämde jag mig för att jag ska sluta dricka. Och det gjorde jag. Men då kom nästa bakslag. Ingen ville umgås med mig. För jag hade varit den jätteroliga killen som alltid skämtade och var trevlig och kul när han var full. Så nu var jag nykter. Och hur kul är man då? Ja. På den vägen är det med skolan. Jag kommer inte ihåg helt 100 vart det här med drickandet kommer in. Det kan ha varit under gymnasietiden. Men också strax efter. Hur som helst så mådde jag väldigt dåligt. Jag ville inte gå ut någonstans om jag inte hade druckit. För då gick det mycket lättare. Men sen kom en break. Jag bestämde mig för att jag skulle gå en reseledarutbildning. Men det kommer i nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Och jag hoppas att ni gillar de här videorna. Det kommer komma fler videos där jag pratar om tips och hur jag har kommit över delar av min sociala fobi. Och kanske kan hjälpa er. Gilla gärna videon, kommentera om ni har varit i samma situation och prenumerera om ni vill se mer. I nästa avsnitt kommer jag prata om reseledarutbildningen jag gick i Österrike. Ja, den ni. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses nästa gång. Hej då!